innebär då att Andrzej Duda lägger in sitt veto om de här två lagförslagen? De demonstranter som har varit ute på gatorna nu i över en vecka har ju satt sitt hopp till presidenten att han ska stoppa de här lagarna som jag har väckt otroligt mycket ilska hos de oppositionella som menar att det här är inskränkningar i demokratins själva grundpelare att ha fria oberoende domstolar. Och presidenten kan lägga in sitt veto och har nu gjort det. Och medan vissa jublar och man märker på Twitter att det är att presidenten hyllas som en hjälte, så är det andra som manar till försiktighet i hur man ska tolka det här. Att det kan vara en taktisk reträtt, alltså att man la fram offensiva lagförslag och nu kanske vi får se något omarbetade men i grunden samma lagförslag. Det vet vi ju inte ännu. För det är ju så att presidenten är ju lite granna från samma parti som det här lag och rättvisa som la de här förslagen. Hur förvånande är det att han ändå genomför det här vetot? Det togs med viss förvåning när han efter förra helgen då de första kontroversiella lagförslagen antogs så möttes det med förvåning att han redan då sa att han hade invändningar och att han ville ändra. Han ville att parlamentet skulle rösta igen och göra lite uppmjukningar av det här första lagförslaget som ju handlade om de lägre instanserna i domstolarna, alltså rätten att tillsätta domare i motsvarande hovrätt, tingsrätt. Och det möttes med förvåning därför han anses vara en väldigt lojal partimedlem. Han anses vara tillsatt just för att utföra det regerande lag och rättvisa vill. Vad kommer nu hända efter det här? Vet du någonting om hur processen fortsätter här? Det är lite tidigt att säga, men det väntas ju förmodligen en ytterligare process i att kanske omarbeta några av de här lagarna, att vi får se en parlamentarisk process så att säga. Men det man på din fråga om man väntar sig några stora förändringar i de här lagförslagen eller om det var oväntat att presidenten gjorde det här, så är det här ju också ett spel med en tredje spelare, nämligen EU, och det är ju det man måste komma ihåg. Och EU har ju under alla de här månaderna som lag och rättvisa har regerat i Polen varit på kollisionskurs, eller Polen har varit på kollisionskurs med EU, ska man kanske korrekt säga. Och EU har lagt in anmärkningar på flera andra politiska inskränkningar i Polen. Och nu den förra veckan så reagerade EU väldigt starkt. För det ska sägas att de här lagförslagen, de kom lite oväntat. De kom väldigt snabbt förra fredagen. Det lades fram på natten. Det gjordes på ett sätt som oppositionen uppfattade som kuppartat. Och som EU också reagerade på över hur det gjordes. Inte bara vad som gjordes utan hur det gjordes. Och då sa EU att man dels förberedde en juridisk process, alltså att gå till EU-domstolen för de delarna som bryter mot EU-rätten. Men man varnade också att man då för första gången kan tänka sig att använda det som heter artikel 7. Det vill säga att man inskränker Polens rätt att rösta i ministerrådet. Och det vore ju en väldigt stor nesa för Polen, att man ens talar om det är ju inte bra. Men med det sagt så ska vi också säga att om EU börjar att driva den här linjen så är det inte alls säkert att de lyckas. Därför att Polen har ju en vän i Ungern, och eftersom det här beslutet måste vara enhälligt så är det inte alls säkert att EU skulle få igenom det.